Nej, inte på mig, tack. Hej gummina, kom. Iris, jag vill att du kommer tillbaka därifrån. Bra, duktig. Hej husa. Lina, är du glad? Jag tror att Lina vill busa med dig, Iris. Du märker inte det. Pinne? Åh, bottnar du inte längre? Kallt. Det är lite kallt, tror jag. Simmar du eller? Ja, du ska ha pinnen. Ja, duktig Iris. Kan ni komma? Kom du Iris. Ja, duktig gumman. Lilla bergsgeten. Nu går vi till bilen igen.